Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Sapore. Linus, Örebro Hockey tar sig till kvartsfinal för andra året i rad. Berätta om dina känslor just nu. Nej, men det är väldigt skönt att gå vidare och slå ut Brynäs. Det är fantastiskt skönt här. Det får vi ta med oss här nu inför framtiden. Tuff matchserie, tuff match, mycket känslor här i Bern Arena ikväll. Du får göra matchvinnande målet, berätta om målet Linus. Nej, men det, ja, Christian får den på blå och lägger in den och sen får jag en touch på den och lyckas hitta sig in. Så det var fruktansvärt skönt att liksom få avgöra och starkt av oss att ta segern här hemma idag och ta oss vidare. Du får göra målet mitt framför hemmaklacken. Berätta om känslorna som går igenom kroppen då. Det var sjukt mäktigt. Ja, det är bra tryck på läktaren och när vi liksom lyckas ha ledningen i matchen. Vi har kommit ihåg så mycket. Liksom, mycket det lät och sådär. Man hamnar i sin egna lilla värld på något sätt. Nu blir det kvartsfinal. Luleå står för motståndet. Tankar om kommande kvartsfinal? Som sagt, kul att vi får fortsätta, så att det kommer bli tufft det också. Luleå är ett bra lag, så att, men vi kommer komma tillbaka ännu starkare mot vad vi har varit den här åttondelsfinalen och göra ett riktigt bra jobb och se till att vi tar dem här. Något som du vill hälsa till alla örebroare som har stöttat oss så här långt och förhoppningsvis kommer stötta oss ännu längre här i slutspelet? Nej, men det är fantastiskt kul att de vill, alla som kommer hit vill vara med på vår resa, så att bara hoppas att de fortsätter med det, så kommer vi ha en fantastisk rolig tid här framöver. Härligt Linus, grattis i segern och vi laddar om inför torsdag. Tack.